can try and take away my crown, but I will never let my kingdom down. God morgon. Idag är det den, jag vet inte, 11 maj och idag måste jag verkligen gå med de här soporna. Det stör mig så mycket. Jag har precis duschat och ska börja göra mig klar nu. Jag tror att jag ska äta lite frukost först. I need you tonight. Together we can go crazy. We can put out the lights. Together we can go, we can go. Okay guys, your girl is ready. Nu ska jag ge mig mot tunnelbanan. Och för en gångs skull så är jag inte stressad. Det känns jätteskönt. Jag brukar behöva springa. Men idag är jag på bra humör och jag är i tid. Så so let's bounce. Nu är vi på Pressbyrån. Snygging. What the fuck happened here? Du ser ut som Destiny's Child. Jag ser ut som en segelsnygg. Vem i Destiny's Child ska ha en sån här? Nej, men Christina Aguilera har haft den här outfiten. Hon är väl inte med i Destiny's Child? Nej, men det är ju lite samma sak. Det är lite samma. Jag blev helt plötsligt. Nu fastnar jag i den här varianten. I Destiny's Child. Det är en ny medlem. En ny rest. Men ska vi ha de här också? Det tycker jag verkligen. Då vill jag ha den här som är flerfärgad. Ja, det är klart. Då får jag, men du, jag kan göra min flerfärgad. Exakt. De som går utanför tycker vi helt knäppa. Det är vi för också. Ja, det är bara... Så nu ska vi filma vår första utmaning. Hello, that giant. Kolla, jag gjorde en egen. Ja, men det är tvåfärgad. Ja, det är kanon. Antone ser igen det värsta. Bäst du? Vad betyder värst? Det var en Freudian slip bara. Nice save! Not! Välkommen till Fekuschlagen! Oj! Jag usch! Antone, jag är inte äta fjärdarna. Vad har du? Challenge number 2. Vad är detta? Ögonbindlar. Nej, men gud. Vi ska ha ögonbindlar på oss nu. Så det blir spännande att se. Vi spelar alltså in flera challenges på samma gång i förväg. Och sen har vi dem i våra avsnitt. Men alla avsnitt spelas in varje vecka för att vi ska stay updated with the news. Och vi har kommit på en ny nyhet som är jättekul som kommer komma upp nästa fredag. Så att in och prenumerera på Splays kanal för där syns och finns. Eller gud, det ligger lite. Bye bye! Halleluja! Hard work, halleluja! Nu är vi faktiskt ganska snart klara. Vi ska spela in vår sista challenge. Jag tror att det här blir sjukt rolig. Jag hoppas det. De andra vi har spelat in också varit jävligt roliga. Så ni får hålla utkik på FOMO! Nu är vi klara. Det gick jättesnabbt idag. Fredrik, hur känns det efter dagens inspelning? Nej, men det känns bra, men också lite den här sista. Den här grejen var väl kanske inte jätterolig för mig, Antonia. Det var kul för dig, men... Kul för mig! Yay! Jag kommer keep you posted när vi släpps. För vi ska ha en liten fortsätt nu, du och jag. Okej, okej, okej. Nej, men hej, kamera. Hej, okej. Mer. Give me more. Okay. Make love to the camera for a dollar. Girl! Ja, vi ska börja med en ny grej nu. Jag ska få lägga ut bloopers varje vecka på Instagram. Så ni måste följa mig på Instagram. Det måste ni inte om ni inte vill. Men det, jag är skittaggad på det för att när man spelar in så här så blir det mycket bloopers. Men jag tror att bloopersarna idag kan bli roliga och bloopersarna från förra veckan. Så håll utkik på Instagram. Det kommer komma upp på fredag. Nu tillbaka till studion, höll jag på att säga. Nu ska vi åka till Splay-kontoret. Nej? Ja, det var den verkligen. Nu ska vi åka till Splay-kontoret. Nu är jag tillbaka hemma igen. Jag hade tänkt gå och köpa blommor. Men jag var så jävla hungrig för jag har inte ätit någon lunch, så jag åker hem. Jag ska bara visa er idag hur det blir med de nya kuddarna. De här kuddarna har jag i soffan nu, men de ska vara i mitt sovrum. De här har ni sett förut, om ni har sett min förra room tour. Så de är jättefina, men de ska vara på sängen. Så jag köpte de här.
Jag visade ju kuddarna igår, men det var lite dåligt ljus. Jag var lite osäker om jag skulle köpa två eller om jag skulle köpa tre. Nu köpte jag bara två. Så ser det ut när jag har två. Så tänkte jag att jag skulle köpa några andra, eller två kuddar till, så jag har fyra kuddar i så fall. Eller tycker ni att jag ska köpa en till? Och ha där. Jag tycker att det är jättesvårt med tanke på att det är så många kuddar till soffan som är liksom ryggstöden. Så det blir svårt med många prydnadskuddar. Det kanske räcker om jag köper två till i någon annan så att det inte blir för mycket. Så får det nog bli. Nu ska jag i alla fall göra lunch för jag är jättehungrig. Och sen ska jag sätta mig och jobba lite. Har lite mail jag måste skicka iväg. Och sen har jag massa redigering att göra. Så att det är det jag ska göra nu. Men först lunch för jag är jättehungrig. Jaha. Nu hade jag tänkt vara duktig och sätta mig och redigera. Och så började jag må skitilla. Och jag vet verkligen inte varför. Och jag hatar att gnälla. Men jag hade haft en periscope nu och gnällt. Men jag fick tipset att dricka vätskeersättning. Så jag tror att en av anledningarna kan vara att jag har druckit väldigt lite idag. Vatten. Och det är varmt ute så jag tror att det kan vara det. Så nu har jag druckit det och hoppas att mitt illamående ska gå över. Ska ta en promenad förbi en brevlåda och lämna ett par, eller skicka ett brev till Sanna, hon glömde sina hörlurar och var. Och jag tårs på läppen. Jag tror att det har med, som sagt, att göra att jag har druckit lite. Sen sov jag jättekonstigt i natt också. Jag brukar aldrig vakna på natten. Jag har aldrig under tiden jag har bott i den här lägenheten vaknat på natten och inte kunnat somna om. Jag typ inte vaknat nästan alls på natten, för jag brukar inte ha något problem att sova alls. Men så vaknade jag i natt och bara var svettade, så var varmt och fick öppna fönstret och ja. Så jag vet inte om det har med att jag har sovit oroligt och typ att jag inte har druckit och att jag inte har ätit ordentligt idag heller. Men jag är inte, nu är jag inte sugen på någonting heller, jag mår illa så då är jag så här, jag är inte sugen på någonting, jag orkar inte laga någonting, jag tänkte göra soppa idag. Men jag känner, nej jag orkar inte göra någonting, så jag funderar på att beställa online pizza. Men vi får se. Pizza brukar inte vara det bästa heller om man mår illa. Men jag tänker att jag ska ta det lite lugnt nu och sen ska jag ringa mamma och gnälla lite. Hon brukar vara bra på att peppa mig när jag är på sånt här humör. Jag vill i alla fall hinna redigera en vlogg så att det kan komma upp en vlogg imorgon, för det var ett tag sedan jag la upp en vlogg nu och jag har mycket vloggmaterial. För jag vill inte att det ska bli så mycket eftersläp på vloggarna. Okej, Antonia, sluta tycka synd om dig själv. Nu går vi. And I'm back home. Nu har jag bytt till mjukisbyxor och jag har varit lämnat Sannas hörlurar. Nu så ska jag redigera och jag har beställt online pizza. Nu blir det paus i redigeringen för nu kom min pizza och jag älskar pizzasallad. Love it. Didi! Margarita är den bästa pizzan som finns i hela världen. Man vet att man har suttit och redigerat länge när solen har gått ner och det är helt kolsvart. För att jag har inte tänt någon lampa. Men nu har jag i alla fall redigerat klart min vlogg som ska upp imorgon. Det tog lite längre tid än vad jag hade tänkt mig. Så nu ska jag bara redigera en thumbnail till den. Och ladda upp den imorgon bitti. Klockan är strax efter 10. Så jag ska bara fixa klart det här, ladda upp den här videon. Och sen ska jag faktiskt duscha och gå och lägga mig. Nu är det dags för mig att släcka lampan och sova. Tack så jättemycket för att ni har tittat på den här vloggen. Sorry att det blev lite gnäll. Men we all human, right? Jag hoppas i alla fall att ni gillar den här vloggen. And until tomorrow or the next day, you guys take care. Peace out.